شوقات 68 إلى شوقات 64. Let's say are then tabellen som ni ser här visar luften, luften sammansättning. Vi har kväve, syra, argonkoldioxid och övrigt. Hur stor andel av luften består av koldioxid om svaret ges i promille? Så vi tittar här. Koldioxid som ni ser här. Oj, förlåt. Jag har ingen penna. Jag trodde vi skulle kunna ringa in så. Jo, nu kommer det. Så har vi 0,04%. Procent betyder hundradel, så har vi 0,04 hundradel. Så att om vi förlänger den med 10 så det blir, så att jag vill att det ska vara promille, därför att jag vill ha tusendel. Så har jag 0,04 till multiplicera med 10, så har vi, vad blir det? 4 gånger 10 är 40. Jag måste ha 2 decimaler, så jag har 1,2, kommer tecken där. Så har jag 0,4 eller 0,40 promille.